Jag heter alltså Karin Anderbäck och jag är redaktör på ETC i Göteborg. Och för er som inte har sett den, så här ser den ut. Kommer en gång i veckan på fredagar och varannan vecka så skriver pamprarna som sagt. Och vi har funnits i Göteborg i 3 år. Själv har jag jobbat knappt 1 år. Och det är en nyhetstidning som innehåller det mesta som tidningar gör. Nyheter, reportage, kultur och nöje. Vi har väldigt sällan någon sport. Men vi har utrikesnyheter och inrikesnyheter och lite debatt och sådär. Och är då en rödgrön tidning. Och det präglar ju vad vi väljer att skriva om till viss del. Vi vill att ett annat perspektiv ska komma fram. Och sen så gör vi fortfarande journalistik som hade platsat på i princip överallt. Men urvalet kanske skiljer sig från vissa andra tidningar. Jag vet inte om det är så mycket mer att säga egentligen. Det tog inte en kvart direkt, men det är kanske någon som har någon fråga. Varför startar ni? Ja, det är kanske inte jag rätt person att svara på egentligen, men vår chef och grundare är Johan Ehrenberg, som har haft tidningar sedan 70-talet. Och det är ju mycket hans drivkrafter som gör att vi finns. Och det är ju framförallt att bredda utbudet, att vara en motvikt till de största tidningarna, till, som i princip alla är stora koncerner och borgerliga. Och istället ge alternativ både då lokalt och även på riksnivå. Det finns ju en tidning som heter bara ETC och som liknar den som fanns från början mest. Från början var ett magasin. Och den här, den kommer fortfarande, eller nu kommer den ut en gång i veckan. Förr kom den ut en gång i månaden. Så det har ju förändrats lite genom åren sedan han startade första tidningen då på 70-talet. Men nu finns också planer på att starta en dagstidning, en morgontidning. Och om allt går som det ska så kommer den finnas om ett år ungefär. Inför valet 2014. Så det är väl det största projektet ETC håller på med nu. Men vi här i Göteborg är inte så värst inblandade, utan vi ska finnas kvar i tanken. Ja, något annat? Hur finansieras tidningen? Det är genom prenumerationer och genom pressstöd. Och nästan inga annonser. Så det är också en skillnad mot många andra tidningar. Och det är också tanken med den här dagstidningen, att den inte ska vara beroende av annonser. Och då räknar man att det ska vara lite stabilare, att man ska kunna veta hur stora intäkterna blir och inte lika konjunkturberoende. Så prenumerationer och pressstöd. Vad fick er att vända er till pantrarna? Ja, det var ju faktiskt pantrarna som hörde av sig först. Även om jag vet att innan jag började på tidningen så har vi varit i kontakt med framförallt Johannes. Sådär, och när pantrarna hörde av sig så kändes det som en klockred idé. För att vi tycker att pantrarna i sig är väldigt bra och det är röster som behöver höras. Och få texter som är skrivna direkt av pantrarna utan att någon liksom... Ja, det är pantrarnas ord. Det kändes som att det vore skitbra. Och det har det blivit också. Ja, ska vi gå vidare till nästa? Ja, visst. Vem är sugen på att ta... Jag kan köra. Hej, jag heter Elin Schwarz och jag är nyhetsredaktör på Göteborgs fria tidning. Som jag också tog med mig ifall ingen har sett den. Den ser ut så här. En del kanske har sett den, för vi har skrivit en del om pantrarna också. Göteborgs fria tidning är en del i ett mediekooperativ som heter Fria Tidningar. Och att det är ett kooperativ innebär att det är drivet som en förening. Att det inte är till exempel ett aktiebolag eller så, utan att det är en förening och all eventuell vinst återinvesterar vi i tidningen i att anställa fler eller ge ut fler tidningar eller sådär. Och det är också arbetarstyrt och det innebär att det är vi som jobbar där som äger tidningen tillsammans och bestämmer över dem.
Vi har precis som ETC en större tidning som heter Fria Tidningen som är inrikes- och utrikesnyheter. Och sen har vi en del lokaltidningar och sen har vi två tidningar på lätt svenska. En för personer som nyligen har kommit till Sverige och en för personer som har svenska som modersmål. Men många nyhetstidningar är alldeles för krångliga att läsa för en stor del av den befolkningen. Så därför har vi några också med lättare språk. Vad kan man säga mer? Vi har lika lön och det innebär att alla tjänar precis lika mycket oavsett om man är vd eller om man, ja, som jag, skriver nyheter eller om man jobbar i kundtjänsten eller så, för att det ska vara mer rättvist. Så. Vi har en del fokusfrågor och det är frågor som vi utgår ifrån när vi ser vad som är nyhet för vår tidning eller hur vi tittar på saker som händer i samhället. Och det är ganska långt och krångligt formulerat vad de frågorna är, men man kan kort säga att det handlar om rättvisefrågor och demokratifrågor. Och det innebär att om vi ser någonting som händer så vad ska man ta? Ja, det kan vara vilken händelse som helst. Så tittar man på det, okej, vilka drabbas av den här förändringen? Hur påverkar det olika grupper i samhället? Att det är liksom alltid den ingången man har när vi tittar på världen. Vad kan man säga mer? Ja, en del menar ju då att vi är... att det liksom är vinklat och en del säger att det är vänsterinriktat och jag vet inte om så här rättvisa eller demokrati är typiskt vänster kanske, ingen aning, det får andra avgöra, men att det som är lite spännande är ju att alla tidningar har ju något sätt som de väljer nyheter på. Det är ju inte bara vi som har det, utan det finns ju de klassiska nyhetsvärderingarna som man lär sig på journalisthögskolan. Och då handlar det till exempel om att saker ska vara negativa, att man ska skriva om så kallade elitnationer. Det är liksom kändare nationer framför okända länder som ingen har talat om och så. Och det är en nyhetsvärdering som vi är ganska kritiska till och därför gör på ett annat sätt. Vad kan man säga mer? Ni får gärna fråga om ni... Var du först, eller du? Ja. Jag tänkte bara fråga, hur ser ni ut när ni pratar? Alltså när vi för ut nyheter rent geografiskt, jag menar värderade nyheter som ligger väldigt långt ut i utan. För jag tror det är många tidningar som har den tendensen att inte värdera viktiga nyheter och värdera andra nyheter som är väldigt oviktiga. Hur ser ni på det? Det är det som vi försöker göra, att som traditionellt så utgår man ifrån vad som anses ligga... vara så här, vad säger man, viktigt för befolkningen i Sverige. Och då tänker man typ, ja, hur nära Sverige det är. Så här, det är viktigare om något händer i Danmark än om det händer i Irak. Men det är det vi menar, att väldigt många i Sverige har en direkt koppling till Irak. Och Irak är jätteviktigt och därför måste man skriva mer om det. Att vi försöker att, ja, att skriva också om små liksom konflikter eller händelser i andra länder som kanske inte så många skriver om. Ja, jag tänkte på det. Först så dök Fria Tidningar upp i början på 2000-talet och sen kom ETC och så. Vad skulle du säga är det som ni har gemensamt och vad är skillnaden med tanke på att ni är rätt likartade? Det tycker jag vore jättespännande att diskutera med er, för jag märker ju också, eller när jag läser ju den tidning varje vecka, att vi skriver ganska mycket om samma frågor och det är många grejer man säger, oj men precis så där hade vi tänkt att göra en artikel, eller oj nu blev det väldigt lika. Vad som är, men en skillnad är väl att vi är rödgrön inriktning, i alla fall på ledarplats, och vi är helt partipolitiskt obundna och den enda färgen vi har på ledarsidan är att den är så kallat frihetlig, som är ett krångligt ord men betyder typ anti-auktoritär eller maktkritisk, så vi har ingen koppling till något block eller så. Jag tycker vi går vidare till så GP också får presentera sig och sen så kör vi fler frågor. Ja, jag heter Anders Goliger. Jag är 38 år, nyhetschef på Göteborgs-Posten. Som nyhetschef så jobbar jag med nyhetsvärdering egentligen, kan man säga. Det som Karin har varit in på. Att välja vilka nyheter, vad ska vi ägna våra resurser åt, vad ska vi gräva i, vad ska vi ha på vår första sida. Vilka länder ska vi åka till? Det är ju den typen av frågor som jag jobbar med. GP då? Ja, GP
För er som inte har sett den, ser ju ut så här då. Lite olika delar, dagens tidning, söndag. GP har funnits i 200 år. Det här är ju den största kanalen nu, men nu tog vi silver i höjdhopp här. Nej, det var nu. Nu. Silver och brons. Heja. Se där. Det är nice. Och det jag skulle visa är att det här är väl det som kommer att vara den stora kanalen i framtiden. Här är grym. Det är här det exploderar just nu i läsning för oss på GP och tror jag för många andra medieföretag också. GP är då ett kommersiellt företag. Tidningens ägare vill tjäna deg. Det är inget man ska hymla med. Viktigt att säga i det här sammanhanget kanske. Det vilar dock på en publicistisk grund. Och med publicistisk grund så tolkar jag in, nu är det ju jag som sitter här, GP jobbar ju många människor på GP så man kan säkert få många olika svar på det, men för mig är en publicistisk grund, det handlar om att vi har en ambition att informera medborgare så att de kan göra vettiga val i, när de ska rösta i sina demokratiska val. De ska ha koll på och kunna bilda sin uppfattning om vad man tycker liksom, om samhället. Vad tycker jag? Är det bra det som händer? Är det inte bra det som händer? Vad händer på min gata? Varför stängs det dagiset? Den typen av saker ska vi informera om. Vi ska granska makten. Just nu har vi ett team som är i Italien för att följa efter de här tjänstemännen i Göteborg som har köpt spårvagnar för våra skattepengar för flera miljarder. Och vi är nere där och bor på deras fyrstjärniga hotell och kollar hur tjänstemännen har haft det. Det händer just nu. Kommer publiceras nästa helg. Informera, granska. Vi ska roa också. GP ska vara liksom, det ska vara lite kul. Det ska finnas mode, det ska finnas schlagerfestival, det ska finnas Harlem Shuffle, liksom. Allt möjligt ska finnas i GP. Och GP ska också vara en arena för debatt. Det är väl därför jag är här. Vi har debattsida, vi har en ledarsida. Den är då borgerlig. De som jobbar på ledarsidan, har borgerliga åsikter. Den allmänna ledarsidan då kan man visa, det är ju en sida i tidningen som då ska vara borgerlig. Det är den enda jag inte bestämmer över eller har inflytande över. De gör ju, skriver det som de vill, det som ägaren vill. En borgerlig politik. Resten av tidningen som idag då är 70-80 sidor ska ju vara oberoende, neutral och bedriva objektiv journalistik. Ja, men att vara en debattarena är väl också då en viktig, det är därför jag tycker att GP har haft genom historien och jag hoppas i framtiden kan få vara en arena där göteborgare kan mötas. Liksom. Många är ju arga på GP och tycker att varför skriver ni si, varför skriver ni så? Och jag brukar ofta försvara, fan, ni ska vara... Det finns ett värde i att det finns ett ställe där folk kan vara arga på varandra. I spalterna. Det är bra att olika åsikter får mötas. Det senaste exemplet på en sån här sak där vi har fått väldigt mycket... Jag i mitt jobb ägnar mycket tid åt att svara på mejl till exempel. Och en sån där fråga där alla är arga, det handlar om trängselskatten. Där jag får långa jävla mejl. Folk, trängselskatten, jag vet inte, de skriver långt, jättelångt och argt. Och lika många är arga för att GP är för trängselskatten som att GP är mot trängselskatten. Så jag kan få, på måndag kan det stå så här, hur kunde ni skriva så här? Ni är så himla för trängselskatten, det är typiskt er. Ni tänker inte på oss i bil och vi måste minst kunna köra bil. Och sen nästa på eftermiddagen så får man någon då som säger, hur kan ni vara emot trängselskatten? Typiskt det är journalister, ni är så här vänster och usch, det har man hört liksom. Och för mig är det då, det är precis det tidningen ska vara. Ni ska inte bli arga på tidningen, ni ska ju bli glada på tidningen för att det kan komma fram olika åsikter om trängselskatten och brytas och mötas i en tidning. Det är det som är hela finessen. Brukar jag försöka svara. Så jag brukar klippa ihop dem ofta. För de har ofta argument då för att visa att GP är för och GP är emot. Så min nya strategi har varit lite att då tar jag lite innehåll från deras varandras mejl liksom, och klipper så här och visar. Här är bevisen för att ni är för. Liksom. Då tar jag dem till killen som är emot. Liksom. Ja, det var lite utvik där. Debattarena. Granska makten. Informera. Roa. GP är ett nötskal. Finns det några frågor just nu? En fråga är väl om ni upplever att ni når ut lokalt vad som händer runt om i Göteborg eller om det blir mest centrerat till centrala Göteborg? Ja, hur lokal ska liksom GP vara?
Mitt allra första jobb var ju på, då hade GP för 15 år sedan hade de sådana här lokala tidningar. Det hette GP Sydväst och här fanns väl då Nordväst hette den tror jag och GP Angered var en särskild och sådär. Just för att kunna vara superlokala och skriva vad hände på min gata. Ja, jag tror det vore bra om GP kunde bli ännu mer lokala. Det är en utmaning nu eftersom vi tidningen har ju liksom en ansträngd ekonomi. Alla papperstidningars upplag går ner, utom era möjligen. Det vet jag. Men de stora etablerade papperstidningarna, om jag får kalla dem så, då, där är ju upplagan pressad och redaktionerna blir mindre. Och då är det svårt att satsa på att skriva mer om lokalt, då måste man ju vara ute överallt. Så det är absolut en utmaning. Jag tror det är en viktig fråga. Ja, annars är det risken att man bara skriver lokalt när vi säger ja, det är bråk eller det är stökighet och bränder här igen. Absolut. Men det här med att ni har en sida som är borgerlig, hur kommer det sig? Ja, nej, men det är ju precis av samma skäl som för Karin då, att det finns ju en ägare som har bestämt. Mm. Han heter ju Peter Jörne nu då, tredje generationens. Hans farfar köpte tidningen 1926. Och han ville att den ska vara borgerlig. Så är det. Mm. Jag har, om det inte är någon annan, som sagt, det är bara att hoppa in. Ja. Det är bättre att ta era frågor, tror jag. Men menar du att det påverkar resten av tidningen någonting? Hur ni varierar och väljer det där? Det är en möjlig sida. Det hävdar jag. Mm. Ja. Jag funderar på det här med papperstidningar och så. Det är väldigt många som går in på nätet och tittar på GP. Hur är det med försäljningen av papperstidningen och ser? Ja, det är... För mig är det, det är en rolig tid att jobba i mediebranschen och tidningsbranschen därför att det händer väldigt mycket. Det är ju stora utmaningar därför att någonstans är det väldigt tydligt, det tror jag för er och för oss som jobbar, att branschen är i förändring. Det håller på, någonting håller på att hända. Det finns flera saker som är liksom, som symptom på det då, kan man säga. En sak är ju att många vill inte läsa en papperstidning längre. Det är på något sätt den här papperstidningen som bärar av nyheter är ju på nedgång, det måste man ju säga. Så GP:s upplaga minskade nästan 7% förra året, den är ungefär 200 000 nu. Och på 70-talet var den 300 000, så det är ju liksom någon sorts fall på väg ner. Samtidigt är det ju då det här som jag beskrev med mobilen. GP har ju aldrig haft fler läsare nu. Det som vi skriver, som jag är med, det är ju mitt jobb då som journalist på GP. Jag ser ju till att vi gör ett innehåll och det har ju aldrig fått större spridning än vad det får nu. Så det gillar ju jag som lever på att skriva i tidningen. Men det är färre som vill betala för en papperstidning och få den hemburen. Så för oss på GP handlar det ju väldigt mycket om att vi jobbar ju inte med en fabrik på Hisingen som trycker papper. Det är inte det, utan vi jobbar ju med att vara den här debattarenan. Vi jobbar ju med att ta fram ett innehåll, vi jobbar med att granska makten. Och sen om hur folk tar del av det, om de gör det i sin mobil eller i en papperstidning, det är ju inte det viktigaste. Sen är det viktigt för oss att få betalt för det jobb vi gör. Och det är väl den ekvationen som idag är ganska svår. Den är svår. Så absolut, GP:s ekonomi pressar. Sen finns något annat som händer i detta också då, det här att när jag växte upp så var det på något sätt papperstidningen eller TV, Aktuellt, Rapport. Det var där det hände. Det som sades där, det var det som hade hänt i Sverige eller i Göteborg. Och det fanns inte så mycket möjlighet för andra strömningar eller andra tolkningar av världen på något sätt. Och det är en annan sån här stor trend som jag känner väldigt tydligt. Det är bara att vi sitter här, nu finns det två tidningar som är relativt nya i Göteborg där det kan finnas en helt annan bild av världen. GP:s läsare köper ju inte alls det vi skriver som man kanske gjorde för 20 år sedan. Då var journalister lite grann, hade kanske bilden av sig själva också, att man satt uppe och sände ut i världen liksom, hur det låg till. Och idag tror jag det går mycket mer mot att vi är en del i ett samtal om hur det ser ut. För det är ju människorna som är ute i världen som vet hur det ser ut egentligen på något sätt. Så det är ett annat skifte som vi på GP är inne i, tror jag. Är jag för långordig eller? Mångordig? Nej, det är inte. Ni måste stoppa mig då. Däremot så jag vill gärna föra in det på någon sorts... jag har några frågor till dem som kanske mer är till er som är någon sorts vänster-tidningar då. Alltså som missen är på ledarplats. Så det är
Att jag, och sen så har Majsa också en fråga där borta, eller hur? Mm. Och vi får ha någon sorts lista, tror jag. Men det handlar egentligen, och sen kan ju naturligtvis GP också komma in och svara på detta, men varför är det svårare, eller är det svårare att ha en, att driva en dagstidning som inte är borgerlig? Och varför är det så? Så är det bara, pumpas det in, jag kan inte hur ekonomin ser ut till exempel, pumpas det in en massa pengar i borgerliga dagstidningar? Eller varför finns GP, Dagens Nyheter, Svenska Dagbladet, Sydsvenska, ni vet, alla dagstidningar är borgerliga nu för tiden. Det fanns väl någon arbete kanske, något så för, som löser det. Vad beror det på? Liksom. Det borde ju inte vara så, kan man tycka, alltså, om man ser till hur människor röstar i Sverige. Men att det är så just nu, det är väl mycket för att de stora koncernerna har växt och blivit större. Och där är den, alltså, där är man liberal eller moderat på ledarplats. Och jag vet inte riktigt, alltså, jag har väl ingen bra förklaring till varför det har blivit så. Men som det är nu så är det verkligen vissa som dominerar, bland annat Stampen och Bonniers och sådär. När du säger Stampen, vad är Stampen och Bonnier? Ja, Stampen, det kan du berätta om. Stampen är GP då liksom? Stampen är koncernen som äger GP och en massa andra tidningar. Okay. Och andra företag överhuvudtaget, sajter och allt möjligt. Okej. Okay. Ja. Ja, förut var det ju mer så att det var... alltså att det fanns en socialdemokratisk och en borgerlig tidning i varje ort. Och nu är inte jag helt insatt varför det var så svårt för de socialdemokratiska, men vi har ju fortfarande pressstödet som är att andra tidningen på orten, alltså för att man ville ha den här balansen i varje stad, att det ska finnas alla perspektiv, så ska den tidningen som det går sämst för, eller vad man ska säga, få stöd för att kunna finnas kvar, för att det ska finnas ett sånt samtal. Och pressstödet finns ju kvar och vi får ju pressstöd och det är vi väldigt glada för. Och den tidning som får allra mest pressstöd är ju Svenska Dagbladet, för i Stockholm så är det två borgerliga som är de här, både den som det går bäst för och den som det går sämst för, eller vad man ska säga. Inte för att det går dåligt för Svenska Dagbladet, men de får mycket pressstöd. Bara en kommentar där borta. Aftonbladet.se, det är ju socialdemokratiskt, det är Sveriges mest besökta webbsida. Men verkligen lyckas på det mediet istället. Ja, min fråga relaterade mig till det. Det var kring finansieringen av GP. Hur mycket, hur stor andel som kommer in från de borgerliga partierna, hur många kommer in därifrån, hur många som kommer in från företag, sponsorer, reklam och sånt där. Och hur många som kommer in från romantik och lyckas. Ja, det här är inte riktigt, jag är inte så superinsatt i GPs ekonomi liksom, ja. Men lite grovt, borgerliga partier är inga som, de finansierar inte GP, det funkar inte så. Det är väl att de annonserar i samband med val kanske, det kan ju alla partier göra. När det gäller annonser och prenumeranter så är väl liksom uppdelningen traditionellt för morgontidningar, om man är lite grov, brukar ju vara ungefär så här 50-50. Så att hälften finansieras av intäkter från prenumerationer. Och det är, GP är ju prenumererad, det är inte lösenummer, det säljs nästan inga lösenummer av GP, utan det är ju prenumererad tidning. Jag tänker att det kan vara det som ibland skiljer sig från vänstertidningar och borgare kanske, kring om man vill ta in reklam eller inte på företag och... Alltså jag har ju ett, jag tror ju att det har... när tidningar startades för, i Sverige, på bred front, så var det ju ofta av ideologiska skäl. Alltså man hade någonting man ville säga. Och sen har det gått 100 år på något sätt, och jag tror ju att det är skälet till att det är många borgerliga tidningar som lever. Om ni skulle fråga mig som jobbar då på GP, så skulle jag ju säga att de har varit mer framgångsrika på att göra business. Och det, att ha starka ideologiska skäl för att göra en tidning behöver inte betyda att man gör den bästa tidningen. Det kanske finns liksom de bästa åsikterna i den eller så, men de som har jobbat kanske lite mer kommersiellt för att ha varit i gamet, visst, ideologi är väl inte fel kanske, lite borgerlig ideologi, men man vill också liksom lite grann ha ut cashen liksom. Och det tror jag har gjort att man har haft kanske en annan tävlingsinriktning och man har varit mer framgångsrik som företagare. Aftonbladet är ett exempel på det, varför det, är ju en social, det var ju en väldigt good point liksom. Det ägs ju av socialdemokratin och LO stor del. Och den är ju grovt kommersiell, det är kanske mest kommersiella tidningen av alla.
på nätet och också väldigt framgångsrik. Jag tänker, hur ser ni på när ni ska granska personer eller partier? Nu när det finns så många borgerliga partier, kan inte det ändra uppfattning till hur man granskar? Eller kan det hända att man granskar, att man går med på rödgröna för att man har den där antirödgröna perspektivet? Hur man tror att man har som uppfattning? Ja, men det här är något man kan tycka olika om. Men om ni frågar mig så är det ju så att de journalister som jobbar på avdelningen, det är 150-160 personer som jag är delvis ansvarig över liksom, och chef för. De drivs inte i sitt värv av en politisk agenda på det sättet, utan de drivs av en ambition att granska makten. I Göteborg just nu är det en rödgrön allians som har makten så att säga. Och då tror jag att det blir många kritiska artiklar om Socialdemokraterna och Miljöpartiet i det, vad de driver för politik. Om det blir ett skifte efter ett val så tror jag att man skulle ha samma, liksom, rikta samma granskning mot den borgerliga allians som i så fall vinner då. Och, så att det handlar mer om att man vill, eller de som jobbar på GP som journalister, reportrar, vill granska de som har makt snarare än att man liksom tänker på vilket parti eller så. Det är vad jag tycker, eller vad jag skulle säga. Ja, men jag tänker så här, att det är viktigt att det inte bara blir att ni tänker att det är bara GP som svarar på så att säga, GP-frågor. Utan ni är ju också jobbar med det. Och ja, men för ni har kanske en helt annan bild, så ni måste ju absolut. Ja, men okej, jag kan ju komma in på det du pratar om. Jag tror att det till stor del är sant att enskilda journalister inte drivs av att av politiska uppfattningar, men jag tror också att det kan spela in vad någon ledning tycker, att det kan visa sig, ja, men dels i vad man skriver om och kanske på vilken ekonomisk och politisk journalistik som ändå förs. Alltså, jag tror inte att det är helt oväsentligt, även om de flesta journalisterna som jobbar på tidningen, ja, de vill granska makten, det tror jag nog, men att det ändå har betydelse för vilken journalistik som kommer fram. Mm. Ja, jag vill haka på det spåret lite grann. Och, eller jag tänker att det handlar ju om vilka frågor man ställer och till vem och liksom vem som får vara. Man kan ju granska makten, men sen kan man ju se varför är det här beslutet som Socialdemokraterna tog. Vilken vinkel tar vi på det? Tar vi hur påverkar det typ de som låginkomsttagare, eller tar man hur påverkar det här Göteborgs stads budget, eller hur blir det med 400-årsjubileet, eller liksom, man väljer ju vilken vinkel man har på det, och där så påverkar ju liksom, eller journalisterna av hur vi väljer och den kulturen som finns på varje tidning. Mm. Ja, alltså faktum kvarstår ändå att koncerner har ett ganska stor påverkan på chefsredaktörer så här, i tidningar. Det enda historiska exemplet jag har är ju Olof Lagercrantz inför valet 68 när han skrev negativt om USAs roll i Vietnamkriget och Bonnier-koncernen bad honom att sluta. Hur ser du på det med stampen där? Alltså, jag var inte född 68, det känns som att jag har runnit en del vatten under broarna sedan dess. Alltså. Men det är klart att ägarmakt är ägarmakt, så är det. Så är det för Karin också. Om Johan Ehrenberg får för sig att nej, Karin, I'm sorry, liksom. Det var inte så jävla bra nu 2 veckor i sträck. Det var för jävla dåligt. Så är det klart att han kan avsätta det, förmodligen. Så är det ju för alla chefredaktörer, absolut. Det måste man vara medveten om när man tar ett sånt jobb. Ägaren kan utöva sin makt genom att avsätta en chefredaktör, absolut. Så är det. Och jag tror säkert att i valet av chefredaktör så kanske inte Peter Hjörne då som representant för ägare, som ägare av Stampen, skulle förmodligen inte liksom välja någon rå vänsterpartist. Det tror jag inte. Det skulle överraska mig. Men att vara chefredaktör på GP är inte ett politiskt uppdrag. Vi har ju precis fått en ny chefredaktör. Så den diskussionen har ju varit uppe eftersom det är en person som, det är min närmsta chef då, så jag känner ju henne ganska väl och vet ju vilka frågor hon fick när hon tog jobbet så att säga. Och det fanns inte med som liksom, fråga ens vad hon röstade på liksom.
Så det, ja, min bedömning är att det har hänt en del sedan Lagerkrans. Ja, han med hatten bakom det kan vara faktiskt först. Finns det inte någon fara med, jag tänker om Pia och etcetera är mer tydliga med den här politiken liksom för att bakom de här frågorna, att kalla sig för linjen utala i resten av tidningen utifrån borgerliga sidan då? Finns det ingen fara i det med tanke på att så kan man knappt, det finns ju ingenting som heter ovinklad eller opartisk journalistik, tror. Om man kollar på massa exempel, det är ju en massa krig som har varit den största krigen i senaste åren som inte skrivits om i Kongo. Sen skriver man om Palestina och Israel som största konflikten, det är inte alls det största som sker. Alltså det är ju vinklat. Det blir alltid inget fel med det, men det är ju alltid vinklat. Det är inte farligt om inte vårt flyt, men det här är faktiskt en av några grejer vi går efter politiskt. Jag tycker det är svårt. Jag vet inte vad jag ska säga. Kan inte ni säga något igår? Jag får tänka lite. Jag skulle vilja säga något väldigt begåvat som svarar. Nej, men jag tänker att det är det här som du tar upp om objektivitet, att det är väl det som, eller det handlar ju om man kan titta på någonting helt neutralt och liksom, ja, som att man stod ovanifrån eller som man var gud eller som bara tittade och liksom inte hade någon åsikt. Och det menar ju vi att man inte kan, och att det är bättre att vara tydlig med vilka, hur man skriver och varför man väljer olika saker. Och det måste ju inte alltid handla om där om man är höger eller vänster, eller sen ni kanske inte alls har en liberal liksom nyhetsvärdering, men däremot så är det ju någonting man utgår ifrån när man väljer nyheter. Och det borde väl alla medier vara mer tydliga med, så att man kan diskutera det och vet att aha, de väljer på det sättet. Och, ja. Ja, men och det tycker jag är asbra. För så är det ju. Det är klart att någonstans finns det ju en utgångspunkt i där vi tittar på världen. Förhoppningsvis stämmer den ju överens med ganska många av läsarna då på något sätt. Att vi har ett Göteborgsperspektiv på världen. Det innebär, precis som ni var inne på tidigare, att ja, men det finns städer och länder som vi har närmare band till. Som bor i Göteborg och så vidare och så vidare. Så det är klart att du har rätt i det, att någon sorts superobjektivitet i den meningen, det existerar nog inte. Men därifrån till att säga att man som journalist tänker så här, ja, ah, shit, fan vore gött att klämma åt vänstern idag liksom, hur ska jag göra liksom, kan jag tänka så här, alltså det är inte riktigt så journalistik fungerar, utan det bygger ju mycket på det som vi gör på GP, bygger ju väldigt mycket på tips. Människor ringer in till oss och är jävligt missnöjda med att någonting är paj på deras dagis, eller de har lovat en dagisplats, fick ingen, och då tänker vi gör en intervju, vi lyssnar, vad ligger bakom det här? Eller någon på väg till jobbet upptäcker att fasen, den här spårvagnen har de missat 3 dagar i sträck, hur kommer det sig att de schabblat här på något sätt på den här sträckan, och så rotar man i det. Alltså, det är ett helt annat angreppssätt att tänka, skulle jag vilja säga, än det här att man startar med någon sorts politisk liksom, ambition. Men sen, precis som Elin säger, så finns det ju, det är klart att jag har mina glasögon, absolut. Och det finns ju också inne på tidningen, och det är ju stora diskussioner om det. Det är ju en av de vanligaste, när jag kommer till jobbet på morgonen så är det så här, hur fan kunde du lägga det här på första sidan istället för det, ditt pucko? Väldigt vanlig diskussion, och den är ju, den måste man ju föra på tidningen hela tiden. Det finns inte ett facit. Alejandro, där har du en fråga. Ja, jag tänkte bara fråga er alla tre hur det ser ut med social representation bland era journalister och så. Hur många författare ser ut där som folk har främmande namn? Det känns som att det är ett generellt problem bland journalister, att det är fortfarande likriktad yrkeskår. Alltså både vad gäller etnicitet och vartifrån geografi. Många kommer från storstäder. Ålder börjar kanske bli bättre, fast fortfarande de som är fastanställda är ju äldre oftast. Och det är ju verkligen jätteviktigt att man blir bättre på att ha redaktioner med större spridning och som är mer blandade. Nu är det väl bra på så sätt att det är väl ganska lika vad gäller män och kvinnor. Så var det ju inte för 100 år sedan. Men det finns ju mycket att jobba på, helt klart. Så om du hade uppskattat? Hos oss? Ja, just i Göteborg så är vi bara 2 personer. Ja. Och vi är ju ganska lika, ska man kunna säga. Det gör. Ja, precis.
inte särskilt bra blandning på något sätt. För jag hänger på det här så skulle jag säga, jag tror att det är ett mycket större problem än att GPs ledarsida råkar vara borgerlig. Eller att journalister tänker politiskt. Jag tror att det här är ett mycket större problem för hela mediebranschen. Om GPs 160 journalister var bättre, hade bättre spridning i ålder, bakgrund, var man bor, så tror jag det hade löst många av de frågorna som kan vara bekymmersamma när det gäller bevakning av förorten som vi har varit här och pratat om mycket. Liksom. Ja, jag tror liksom, det är snarare där skon klämmer än att tidningen skulle vilja vara borgerlig eller så. Ja, fria tidning. Du är så ordentlig. Jag lyckas ju fan den här. Ja, det tycker jag är en jättebra fråga och det är så sjukt viktigt. Och vi tittar ju på både när det gäller våra anställda, liksom vilken representation vi har där. Och, fast det är svårare att byta ut från dag till dag, liksom. Men däremot vilka vi intervjuar är vi ju alltid jättenoga med att det ska vara en väldig blandning på ålder, kön, var staden man kommer ifrån. Och liksom ge varandra fiskor varje måndag om vi inte har lyckats med någon bra representation. För det är sjukt viktigt, för det är sån... Eller att komma ut i media och få synas och prata där, det är ju liksom makt att få påverka samhället. Och vilka är det som får det och vilka ger liksom vi den makten? Det är vi som bestämmer vilka som får med. Jag tycker det är jätteviktigt. Och sen tänker jag att det är, ja, som du var inne på, vilken bakgrund man har. Eller jag tänker på det nu när det är mycket om Tynnered i tidningarna och liksom ungdomar som bråkar där och så. Och nu borde inte jag där längre, men jag bodde där förra omgången när det var mycket om bilbränder och så. Och att det blir så konstigt när man går och bor där och det känns, ja men det är som vanligt, oj det var tråkigt att det var en incident, men det är liksom inte något konstigt område. Och så ser man de här krigsrubrikerna, att det, ja, det blir annorlunda beroende på var man själv bor och man själv är med. Och det är ofta en konsekvens, av de största konsekvenserna, att det blir ett utifrån perspektiv på något vis. Och att människor känner att ni skriver inte om oss, eller ni skriver om oss, men det är inte, liksom, inte om oss på riktigt, för att ni kommer från någon helt annanstans. Och alltså, det är ju det lite, eller, som allt handlar om på något vis, att det blir en världsbild som liksom bara kommer från en liten klick i samhället. Ja, jag har tappat. Ja, du har fått det. GP. Har GP ett socialt ansvar eftersom ni är så stora i Göteborg med Göteborgs perspektiv och Göteborgs frågor? Med kopplat till den frågan du var när ni är i Göteborg. Kan man, för du sa att det är mycket större problem än att vi har en borgerlig ägare och borgerlig ledarsida. Har tidningar ett socialt ansvar? Praktikplatser? Lära unga människor hur journalistik funkar? Och här är det ju... jag tycker ja, absolut. Vem bestämmer? GP har gjort jävligt mycket genom åren. Vi har haft en ungdomssatsning som heter Graffiti. Vi har haft en lite... för de lite äldre ungarna som heter Attityd. Vi har haft en redaktion i Angered. Vi har haft personal som bott ute i Hjälbo och skrivit långa reportage. Och vi var här i WhatsApp, gjorde vi en tidning ihop med Pantrarna. Det var helt grymt faktiskt. Det hoppas jag att vi ska fortsätta göra i Tynnered eller någon annanstans snart. GP har ett sånt ansvar. GP tar ett sånt ansvar. Det finns ett bekymmer i det, och det är ju det här att tidningens ekonomi är så otroligt pressad nu, och där kommer det in på något sätt det här att i slutet av dagen så är det ett vinstdrivande företag. Så vi har ju lagt ner Graffiti Attityd, det är inget jag tycker är roligt. Jag har själv varit ansvarig för båda de verksamheterna. Och det stinker ju. Men där är det på något sätt, där alltså, att ta ett sånt här socialt ansvar är ju såklart svårare i en bransch som är lite grann under omstöpning och i kris, och där det är väldigt mycket svårare ekonomi. Det är lättare att göra. Det var lättare att göra under de feta åren liksom, för en tidning. Men det är också då, under de feta åren gjorde man, kan jag ju tycka, kanske en del fel när det gäller rekrytering. Under 90-talet gick ju GPs personal, då professionaliserades tidningen ganska mycket. Man anställde journalistiken överhuvudtaget professionaliserades under 90-talet. Och då anställde man väldigt många personer till många redaktioner i landet överhuvudtaget. Och där gjorde man ju världens tabbe, liksom, att inte fundera igenom lite mer noga kanske vilka man tog in. Man tog nog in lite för många som var liksom lika en själv. Och det är ju den i GP, medelåldern på redaktionen är ju 45-50 år. Det är ju samma personer. Så att jag kan ju önska att jag skulle säga, vi ska anställa 10 pers idag, vi går ut
Men det är inte den verkligheten som jag har att förhålla mig. Det finns inte på kartan, utan för oss handlar det om att jobba med de vi har och försöka vara så öppna för världen som vi kan. Jag tycker ju att vad jag saknar är en tidning som går helt emot den här negativa utvecklingen som har varit i samhället sedan 80-talet här, med privatiseringar och nedskärningar. Och själv är jag hamnarbetare och där stred vi mot privatiseringen av Göteborgs hamn. Och vi har haft många fighter där också vad det gäller att arbetare ska kunna få ha en röst i samhället också och när det gäller våra egna arbetsvillkor. Och det är det som mycket utav de här fighterna har handlat om i hamnen de senaste åren nu som det har stått en del om i tidningarna. Och det tycker jag att det har varit ganska likriktat från tidningar. Lika väl som när det gäller utvecklingen utav den svenska krigsmakten som där det nu är yrkesarmé som ska skickas ut till andra länder för att ge sig på fattiga människor liksom, va, och upprätthålla USAs välde i världen då, va. Istället för att kunna vara en värnpliktsarmé för vårt eget land här så. Hela den här utvecklingen där, och det är ju ganska typiskt när Centerpartiets idéprogram och det kom, då handlade det bara om det här med månggifte och några sådana här sensationella punkter. Men att de vill ha platt skatt och att de vill ha bort det sista som finns kvar utav lagen om anställningsskydd och så, det blev det ingen debatt om. Så som hamnarbetare så känner jag mycket större stöd från på tidningen Proletären då som ges ut av kommunistiska partiet då, va, som konsekvent i alla lägen går emot privatiseringar och nedskärningar och den här utvecklingen och går emot bombningarna när svenska plan ska vara med och spana ner i Libyen för att de sen ska kunna bomba och tvinga fram en annan regim i ett annat land då, va, som man tycker inte borde vara den svenska krigsmaktens uppgift då. Och det tycker jag att jag saknar från era tidningar, att även från Fria och ETC, att man märker inte några rejäla rubriker när det händer de här fruktansvärda sakerna som... Ja, jag är ju en annan generation och har varit med sedan 70-talet när jag tyckte att det liksom gick framåt och jämlikheten gick framåt liksom, vad det gick färre direktörslöner eller arbetarlöner på en börsbolagsdirektörslön. Då var nere i 10 arbetarlöner ett tag. Nu är det uppe i 45 arbetarlöner på en börsbolagslön där, va. Så att den utvecklingen tycker jag kräver en tidning som är konsekvent, går emot detta och liksom inte är rädd för att göra rubriker om de sakerna också. Jag skulle gärna vilja svara. Det är väldigt spännande att höra, få lite kritik mot vår tidning. Sen tycker jag vi har ju haft stora rubriker både på privatiseringen av hamnen och nu Centers förslag om platsskatt och så. De flesta av de grejerna du tar upp har vi just dragit på också som stora grejer. Men sen har ju vi, precis som GP eller så, inte en ideologisk nyhetsvärdering där jag som journalist tar ställning mot privatiseringar. Däremot så tittar vi på hur påverkar den här privatiseringen de som jobbar där, om det är typ i ett vård för, eller inom vården, hur påverkar det patienterna och så. Då kommer det kanske ganska ofta fram att det är negativt, men om det skulle vara något positivt, alltså jag tar inte ställning som journalist på i nyhetsartiklar heller. Ja, men och jag känner ju igen hur det var när jag växte upp. Jag var ju uppvuxen i det här liksom, min mamma på kollektiv och herregud, vi gick demonstrera, släpp fångarna loss och sådär med anarkisterna. Så jag menar, herregud, jag kommer ju från hela detta, men jag hör ju, alltså ditt sätt att se med min liksom någonstans journalistiska utbildning och hur jag tänker på det professionellt är lite annorlunda. Men jag vill bara haka på för att ge någon sorts exempel på, ja, hur jag tänker journalistik kring en av de frågorna du tog upp. Mina konkurrenter blundar lite, eller höllar för honom lite då. Det är en idé som vi inte har gjort än i GP, men som är, det handlar ju då om försvaret, svenska försvaret. Jag håller med om att det är mycket som är intressant med Sveriges försvar just nu. Jag skulle gärna vilja att vi skrev mer om det. Och då, i världen och i USA debatteras ju väldigt mycket de här drönarna som ju får en allt viktigare roll i all krigföring egentligen, modern krigföring. Och det är en sån där som jag skulle tycka var väldigt intressant att veta. Sverige är ju stor exportör av spetsteknik på många ställen i världen.
Och jag skulle tycka det var väldigt intressant att ta reda på om det finns svensk teknik i de här drönarna som flyger i Afghanistan och bombar, ibland oskyldiga, ibland terrorister säkert. Men det är en sån där, i den här informera i samhället, så tror jag det skulle vara relevant, det är relevant information som jag tror många svenskar, det skulle vara intressant för mig själv, tänker jag då, att ta reda på. Vad finns det svensk teknik i amerikanska drönare? Har Sverige egna drönare? Håller vi på att utveckla den typen av militärt vapen? Så liksom tänker jag, journalist, jag vill bara berätta detta för att liksom ge någon sorts, hur ser arbetsprocessen i, och då ser ju inte jag det som att fy fan, borgerliga regeringen, vi är med och krigar på NATO, alltså förstår du, inte, jag tänker inte på det sättet, utan jag ser bara här är ett fakta som vore intressant att få reda på, oavsett vad man sen tycker. Sen kommer det vara folk som tycker, fan vad gött liksom, svensk teknik, skönt att vi betalar skatt liksom, ut med det i världen, det är bra för svensk export. Och andra tycker att, herregud, bombar vi civila oskyldiga i Afghanistan, skam, vi måste ut på Götaplatsen som på 70-talet så. Men mitt jobb ska ju inte, det ska funka, mitt jobb ska funka och använda för båda parter på något sätt. Så ser jag på det. Ja, Majsa har en fråga där, får jag bara smita emellan med en fråga som... Vi har drönare faktiskt, Sverige håller på att utveckla drönare, det har jag läst på internet. Det är så, det finns sen. Det finns ju så drönare. Men vad skulle hända om det finns då svenska företag som har teknik i drönare, men de företagen ägs av Stampen? Skulle ni kunna fortsätta granska det då? Naturligtvis i en utopisk värld så skulle ni göra det, men tänk om det liksom handlar om jättemycket pengar för den här koncernen. För det är ju liksom, det är ju ett företag ändå, och mycket av det vi har pratat om kretsar kring kommersialiseringen av nyheter, att det i slutändan handlar om att sälja en produkt och folk vill ha cash och så liksom. Och de säger, men... Nej, men det är klart det är intressant. Och det jag menar, tittar du internationellt så är det ju Rupert Murdoch, liksom Berlusconi, det är klart att de här jättestora medieägarna, där kan det ju bli bränna till på riktigt, just eftersom Stampen känns... Coola. Nej, men det så här, i GP tycker jag det finns en, jag kan kanske nästan ibland tycka att vi tar på oss för mycket, men det har ju varit en debatt i GP spalter på kultursidan som har varit ganska, när man står vid sidan av, som varit ganska kul tycker jag. Peter Jörne då, som ju äger tidningen, han skriver ju en gång i veckan på ledarsidan då. Och då dissade han en skylt eller ett konstverk på konsthallen nu för ett par veckor sedan, där det stod så här, dra åt helvete, stod det på konsthallen. Och Peter tyckte, vilket man kan respektera liksom, att vad fasen, ska det här vara konst liksom? Vad är det för jävla konst att skriva liksom, dra åt helvete, va? Nej, konst borde vara liksom lite mer sofistikerad än så. Och konstnären blev skitförbannad och tyckte att här sitter Peter Jörn, han äger en tidning. Han såg, han kan ingenting om konst liksom, vad fan ska han uttala sig om detta? Det är rena Sverigedemokrat-fasonerna liksom. Och Peter svarade tillbaka, ja, det är liksom någon sorts debatt om Peter Jörnes roll, hans rätt att tycka, och var har den förts liksom? Jo, men den har förts på GPs kultursida. Så det tycker jag är ett bevis för att, jo, men det är faktiskt. Sen om liksom hela Stampens framtid hängde på att kränga en teknisk pryl till drönare, och jag drog igång ett projekt och stoppade det på tidningen, liksom journalistiskt skriva om det. Ja, jag vet, det blir väldigt hypotetiskt. Men jag hoppas ju för samhällets skull att vi får stå fria i vår journalistik, absolut. Jag tänker Majsa fråga sen paus, men det är nästan jag kan också... Ja, men vi fortsätter efter pausen. Nej, men jag kan ställa den nu. Fan, nu vill jag prata om det. Okej, Majsa och så... Jo, det är som är för till Pia, till Lin. Alltså jag skulle nyfiken på hur konkret hur ni jobbar och sådana media. Man växer på de här begreppen. Så kan ju objektiv, eller som Anders framhävde sig, och frihetlig, så som du pratar om det, tyckas ganska lik. Så. Vad är, det kan vara frihetlig och vad är det? Vad är nyhetsvärde? Ja, det har ingenting med, eller var du klar med frågan? Ja, eller inställningen då. Ja. Det är ju våran ledarsida som har titeln frihetlig, och det, med det menar vi att den är maktkritisk kan man säga, eller kritisk mot makten. Men det styr ju inte våra, det är ledarsidan, det är liksom en sida. Ja. Men sen resten av tidningen på Nyhetsplats, då är det ju fokusfrågorna. Då, ja, det är väl också maktkritiskt, jag tycker att all media ska vara maktkritisk. Men då är det ju snarare våra fokusfrågor där vi skriver mycket om miljö, djurrätt, demokrati. Något som vi kallar för
global och lokal fördelning, det vill säga hur så här, makt och pengar och allting, hur det fördelas mellan människor i stort och i staden och sådär. Följdfråga, kan de fokusområdena stå emot varandra ibland? Jag tänker på ett som var inte jättelänge sedan, så var det ett reportage om våld i hemmet. Men då var vinklingen att det drabbar husdjur. Och jag blev jätteirriterad. Så jag tyckte att vad fan är det som hundar? Men typ att, kan det liksom i det läget gå emot ett annat fokusområde som man har? Ja, det var spännande. Jag tänker väl att den artikeln handlade ju om att våld i hemmet drabbar inte bara främst kvinnor och barn utan även husdjuren. Och då var ju husdjuren ofta en orsak till att kvinnor stannar kvar i våldsamma relationer för att man vill skydda djuren. Och då ligger det ju både i djurens och i de här kvinnornas, eller i de fallen där det är deras intresse att kunna få hjälp av kvinnojourer och så, att djuren också får hjälp för att kvinnor ska kunna ta sig därifrån. Så jag tyckte ändå att det gick hand i hand där. Men det är spännande att kunna stå, jag tycker inte så ofta att det står mot varandra, men däremot kan det väl vara att man någon gång skriver en artikel som bara handlar om miljö och sen kanske inte om arbetarna inom den sektorn eller så, att det kan vara att man fokuserar bara på en fråga i en viss artikel men försöker ha med sig allting. Jag hade två frågor. En var angående den kultursidan som ni pratade om. Och det var en sak som hade skett, jag tror det var kulturministern som hade skärt en afrikantårta. Och hur blev reaktionerna i kultursidan då, eftersom att ni kanske då hade skrivit den på kultursidan? Skrev ni den sen på kultursidan eller blev det ett stort scenario? Och nu minns inte jag exakt, men det är klart, den händelsen blev ju säkert kommenterad på GPs kultursida, absolut. Men nyhetsbevakningen av det hade vi på annan plats. Det blev ju liksom en skandal där liksom, att hon garvade och skar i tårtan liksom. Så det hade vi ju en nyhetsbevakning av. Och sen kanske liksom de djupare meningen i det och diskussionen, vad var det? Var det rasism? Var det något annat? Vad var det? Var det provokation? Var hamnade detta? Den fördes ju på kultursidan. Jag minns inte nu om vi hade något större, jag minns inte. Okay. Det var ju... Det blev mycket kommentarer och väldigt mycket diskussioner om det. Vi gjorde ju flera stora intervjuer då på Nyhetsplats med den här Makode Linde, som ju var en ganska spännande person tycker jag, så vi har skrivit om honom flera gånger. Han är Göteborg, ursprung Göteborg tror jag. Okej. Ni får ta hit honom och snacka. Vem? Makode Linde som gjorde den här tårtan. Ja, rolig. Men vad är konstigt? Han har varit Göteborg. Han är sen hade jag en annan fråga här. Angående Breivik och det som skedde i Utøya. Och vad var det för någon sorts... hade ni någon stor rubrik bakom det hela? För jag märker att när det kommer till Breivik, för vi pratade om det en gång innan. Ja, och jag tycker det är viktigt att upplysa om detta, för att det är någonting som är väldigt drastiskt och som hände många människor. Ett drastiskt scenario. Det var, hur många människor var det som dog? Det var 60 personer, var det va? 80 personer som dog i Utøya. Det var väldigt många människor som dog. Många sörjde. Men fokusen var ju mest på domstolen. Väldigt mycket. Vad som skulle ske med honom. Och att han aldrig blev exponerad som en terrorist, utan han blev mer... jag vet inte, det kändes som att han blev en figur för en nationalistisk uprising liksom. Det är så jag kände när jag läste tidningen om honom. Men när man skriver om till exempel människor som går och spränger sig själva, de ser sig som terrorister direkt för att de har någon sorts utav utövning. Men dessa människor gör ju detta för att de är rädda för deras liv. Det är människor som trycker sig in med massa medel in i ett land, separerar befolkningen och sätter befolkningen emot varandra. Så det är väldigt många scenarion bakom en massa olika grejer som är då grundande i konflikter och krig. Så när man väl exponerar någonting, så tycker man ska exponera det på det sättet att det ska gynna
läsaren mer och ger mer ett bredare koncept och en bredare perspektiv om vad som egentligen sker. Om vad som egentligen sker. Det är så jag känner. Var du klar? Ja, nästan delvis, men du kan fortsätta. Men du kan fortsätta. Vi måste ha paus här, förlåt. Ja, för det, jag tyckte det var väldigt viktigt att exponera detta. För men måste vi ha paus eller kan vi inte, nej, alla kan vi bara plocka kaffe om ni vill eller liksom, eller för det är väl lika bra att köta. För jag är snarare så här, jag måste hem och lägga barnen så jag pratar hellre en stund och hämtar dem sen. Jag tänkte liksom, eftersom att vi pratar om allt det här och människor som är rädda för sitt liv och vill hjälpa sin familj blir då terroriststämplade, medan en kille som bara tog sitt vapen, klädde sig till en polis, gick ut och mördade 80 personer, inte såg som en terrorist utan en extremist. Han var extrem i sin ideologi, det är det enda han var. Det är så jag kände det. Jag kände inte som att han blev liksom stämplad som en terrorist. Liksom. För det var han ju helt klart. Du hade svar på den frågan som frågade dig. Ja, eller det är väl mer bara att jag tycker det är jätteviktigt att du tar upp det och att det är väldigt typiskt att om det är en person som har en muslimsk bakgrund eller som folk tror har en muslimsk bakgrund, då ses personen som en terrorist. Men om det inte är så, då är det en ensam galning, möjligtvis en extremist då, när man ändå insåg att Behring Breivik har liksom högerextrem bakgrund. Men att man beskriver det på helt olika sätt. Och det är likadant som det vi var inne på alldeles nyss med kvinnomisshandel, att om det är en person som är, liksom, har invandrat till Sverige, då säger man att det är, förklarar man det med en kultur, det är hederskulturen, medan om det är en svensk man som gör det, ja, då är han den ensamma galningen, eller då har det psykologiska orsaker eller så. Att man beskriver det på helt olika sätt och det är jätteproblematiskt. Ja. Och hur skriver tidningar om det? Exakt. Alltså det tycker jag är den intressanta frågan. För det blir ju väldigt oftast en enfråga. Alltså, antingen så brinner det någonting eller sådär, men maktstrukturen och vad är det som gör att de här bakomliggande frågorna finns? När man måste djuploda den typen av frågeställningar. Det vore intressant att ha er synpunkt på. För att du säger, ja, men vi säger det här och så har vi läsare som tycker att det var väl bra att ni skrev om det, men varför är ni så positiva mot tullarna? Och så skriver några negativ mot tullarna. Men debatten kring fundamentet för samhället och fundamentet för samhällsbyggandet, som ju jämförelsevis då, och gick han och tog kaffe då, men jämförelsevis med det här med hammararbetare och så vidare och 70-talet, där man gick mot ett gemensamt mål på något sätt, man skulle minska klyftorna. Men var är den debatten idag? Därför att det blir oftast en en... Ja, jag vet att ni har... Den är här! Jag vet det. Va? Det var så jävla bra cue till mig där, tyckte jag. Den är här liksom. Nej, förlåt. Men fortsätt. Nej, men det är liksom frågan. Jag skulle vara intressant att få, hur kan ni bygga vidare på det? För det hjälper ju inte att... Det ena är ju kommersialism, att sälja lösnummer. Och det gör Aftonbladet väldigt bra. Men de varvar det med sin kultursida som ju faktiskt behandlar ofta den här typen av frågor. Och hur gör ni på era respektive tidningar för att göra både och? Och så inte börja med det. Ja, när det handlar om det här med... eller hur man blir terrorism eller så, så tycker jag att det viktiga är att alltid så här, eller att journalister väldigt mycket springer på, eller bara har den bilden att om en terrorhandling, det måste vara någon muslim, det måste vara den här organisationen, och då så bättre att pumpa ut det innan man vet säkert för att få nyheten, medan det viktiga för oss är att så här, aldrig anta en sån sak. Det vore väldigt konstigt eftersom det begås väldigt mycket terrorhandlingar av alla möjliga olika grupper i världen. Men också och att inte springa på någonting för man vet säkert. Och då roade jag mig med att kolla på den här det som inte var terror sen, men som var ett terrorattentat mot Röda Sten. Och då var det ju första dygnet väldigt mycket, och då hade kopplingar till Al-Shabaab och de hade tänkt göra det här eller det här. Och sen så kokade det ner till att det är någon person, jag var det, som hade någon kniv med sig, eventuellt inte gillade, vad heter han? Lars Vilks. Alltså att inte bara blåsa upp saker och gå liksom, de här främlingsfientliga, gå deras ärenden. Liksom.
Det vill vi inte göra. Vi har en andra fråga. Det är en fråga där och sen står ju han. Nej, okej, jag bara tänker om det blir en debatt som håller på i en halvtimme för... Okej. Släppa in andra folk bara. Nej, jag tänkte... Annars får du vänta. I och med att ledaren alltså, skulle hitta att folkbildning... Jag frågar alla tidningar, har ni någon plan liksom för utländska journalister som... Alltså, för mig, jag har lite journalistisk bakgrund i mitt hemland. Har ni något plan för att utnyttja det här potentiala liksom, som finns i samhället som kan bidra väldigt mycket, fast det är på grund av lite kanske det mest språkmässigt och andra typ svårigheter som har lite problem med att liksom bidra med sitt samhälle, så det är ett samhälle som man går och är intresserad för att uttrycka sina synpunkter med tanken att det är inte svensk synpunkt, det är ett utlandisk synpunkt som är, det kan vara väldigt positivt på massa olika sätt att bidra till den här samhället. Men det kan man ju göra för att bilda människor som, alltså det är lite svårt för att gå hela akademisk vägen, liksom gå igenom hela journalistisk utbildning i universitet och sen komma fram till marknaden. Ja. Vi har en satsning i Skåne där vi har Skåne Fria Tidning som heter Medborgarjournalistik. Och där det är kurser som alla kan komma till och liksom, om man inte vill gå via, som du säger, eller kan eller har möjlighet i universitetet, så kan man gå dit och så är det de journalisterna på Skåne Fria som undervisar och sen skriver man för tidningen och så. Vi har tyvärr inte det i Göteborg än, men jag skulle hoppas att vi startar det här någon gång. Hur ser chansen att det startar Skåne? Alltså för att få mig att åka till Skåne? Ja. Det förstår jag. Vi... Ja, det är lite men tack, GP är lite större och kanske har lite mer resurser, så kan det vara lite... Alltså jag lovar, vi har mycket att säga. Det är bara för att det är svårt att uttryckas, liksom. Det är svårt att hitta rätt väg för att säga synpunkter. Ja, nej, men det är egentligen samma svar som du hade innan där. Det är klart att vi känner ett socialt ansvar. Vi har haft den här typen av satsningar. Just nu är vi mer i en process där vi ska bli färre, inte fler. Det är tråkigt, så det enkla svaret är, har vi en sån satsning? Nej. Skulle vi vilja ha en sån satsning? Ja. Ja, men sen vill jag också säga att jag tror det här... högskolorna, journalistutbildningarna, är ju precis lika angelägna som tidningarna om att man vill ha in de här rösterna. Så jag tror inte du behöver känna att den... Att det ska vara så himla svårt egentligen. Ja, det skulle väl vara... Det är väl som när vi var här med WhatsApp-gänget och så känner jag så här, men för fasen, sök. Det är klart, känner ni att ni vill bli journalister, så ta er in liksom. Akademin står och väntar på er liksom. Den vill liksom med öppna armar ta emot för att få en bredare journalistik. Så det är väl en rekommendation jag skulle ha. För... Jag är absolut öppen för att öppna spalterna i GP för många röster, och vi vill liksom ett projekt, vi ska ju försöka göra något kanske mer med pantrarna eller i förorten i övrigt. Men de som blir anställda på GP, om de få vi kommer att anställa, det är klart att det vi kräver att man är professionellt utbildad journalist. Så är det. Alltså att vara professionell journalist, det är en sak att säga liksom... Alltså jag menar att vilket land som helst alltså har eget liksom sätt. För mig att ta del av världen, det är inte som, i och med att svenska är liksom mitt tredje språk, så det är inte mitt, det, jag har inte så mycket kontakt, alltså jag får inte informationen från svenska världen. Så det är liksom, jag får det mesta från engelska och mitt modersmål. Jag vet inte egentligen hur det går till liksom. Liksom att
att vara professionellt, att veta hur media fungerar, att, med, att veta hur det ska strukturera en text för att räknas som en typ mediatidningsartikel är en sak. Och börja liksom första steget i svenska samhället, det är det svåraste som den ska. Nej, men jag fattar det. Jag fattar det. Du sätter väl huvudet på spiken på en av de saker som är problemet. Språkbarriär är såklart att det är en sak. Men jag röstar för utbildning. Den dagen GP har, när vi, det går bra igen och vi kommer ha pengar, vi gör projekt, vi gör vissa sociala projekt, vi kanske satsar mest på unga då, kan man säga, det vi gör nu. Men jag hoppas ju att vi kommer till en situation där vi kan liksom vilja rekrytera röster i förorten och på något sätt jobba ihop där. Vi är inte riktigt där nu att vi kan göra det i någon jättestor skala, tyvärr. Och tredje tidningen, det var ingen plan alltså, som att ni skattade det som ni har i Göteborg? Vi har ju pratat om det, men det finns ingen sån plan. Det handlar ju om, ja, vi har inte så jättemycket pengar, så vi, det handlar alltså ju om det. Men det finns ju annars som tips, om man inte vill gå via universitetet, så finns det ju många folkhögskolor där man kan gå kortare utbildningar och kanske, jag vet inte om det är lättare att komma in, men det är ett annat sätt att plugga och så. Och det finns ju här omkring Göteborg också. Det är lika lätt att få jobb sen om man gått där som på universitet. Jag har dragit steg tillbaka mot en diskussion om terrorism. Jag tror att alltså, begreppet terrorism har varit väldigt löftigt. Jag tror att man har svårt att veta vad som är terrorism eller inte. Jag menar, skolskjutningarna i USA, där sa man ändå att man har terrorism och terroriserat. Det är ändå på 90-talet Una bombade han också i USA och de bombade. Han var ju en bombare, inte en terrorist. Så jag menar, alltså detta skapar ju dåliga uppfattningar av andra människor. Jag tror att det är rätt för att sätta er ner i röken och få reda på vad är terrorist, vad är inte terrorist. Istället för att skapa sådana vinklar som kan skapa dåliga uppfattningar till typen. För det påverkar ju världsutvecklingen liksom. Mm. Men det är ju, alltså som jag uppfattar att vi som tillhör någon form av västvärld, det är generellt liksom avslentrian på något sätt. Lättare att säga att de som är så olika oss som möjligt, som inte är den här västvärlden, som har religiösa motiv. Ja, det är lättare att sätta terroriststämpel på dem än på människor som uppfattas vara som oss själva. Och det är ju, alltså det är ju jättedumt att det är så, det är ju liksom förkastligt. Men jag tror att det görs på något sätt. Jag har en liten inflikare här bara. Så det verkar som att det man skriver om har mycket med det man kommer ifrån. Och det man bär med sig, det ideologiska och det området man är uppväxt i. Och det handlar om den sociala representationen i de här tidningarna. Men det händer ju inget. Det står kvar så. Du vet, Anders säger här, sökte jag till högskolan. Men folk gör ju inte det. Det blir fortfarande så att i de här tidningarna så oftast dominerar inte av folk som är vita och är från innerstan och har det ganska bra ställt. Så hur ska vi i så fall göra så att det verkligen ökar på den sociala representationen i tidningar och i andra maktinstanser överlag? Kan ni svara på det? Jag tror att det hänger ihop lite vilka vi skriver om, vilka som syns i media. Att det påverkar vilka som också känner att de vill bli journalister. Känner man att tidningar är inte för mig, de handlar inte om mig, de talar inte till mig. Så är steget längre till att sen också tänka att jag kan bli en av dem som skriver i tidningen. Och därför är ju en sån här grej som Pantrarnas skrivgrupp så viktig, tror jag. Att där så ser ni som håller på att, ja, klart att vi kan skriva i tidningar. Ni kan publiceras på Aftonbladets kultursidor liksom. Det var rätt svar. Men vänta lite, vi hoppade över lite grann vad han hade pratat om. Han pratade om terrorism. Och eftersom att det är ett sånt stort och brett ämne som alltid sprids i media, så är det verkligen någonting man behöver ta upp för att sedan granska det. Jag tänkte på detta eftersom att vi satt i bilen på väg till ett läger. Vi var på väg till Skara Sommarland faktiskt. Så satt vi i bilen. Alltså Skara Sommarland med ungdomarna då här i Biskopsgården.
Vi hade arrangerat det med hyresgästföreningen och sådär. Så hörde vi då i radion. Ja. Hade de en diskussion om det som skedde där i Norge. Så hörde man direkt en i bakgrunden. Det måste vara muslim som gjorde det. När alltså, beskedet hade kommit ut redan. Att det var en norsk som gjorde det. Så sa de direkt. Ja, det måste vara muslim. Även ifall det var en norsk som gjorde det. Så det är liksom en bild som har fastnat. Jag förstår inte varför. Men är du förvånad över att jag är förvånad i samhället? Det är klart, det finns ju överallt. Det finns här ute också. Ja, men det är påverkan. Absolut. Ja, det är absolut. Absolut. Att inprinta detta i folks befolks omedvetna. Absolut. Att människor säger detta rent omedvetet. Det är viktigt. Och det är väldigt stort. För om man har kontroll över människans omedvetna, då kan man lura in en människa till att säga någonting som man egentligen inte skulle sagt. Men får jag också svara, alltså det är ju skillnad såklart om det är någon, att det finns fördomar i samhället, ja det gör det, men där vi som media ska ju inte vara de som skapar eller driver fördomarna. Och tänker jag, men det var någon som ropade i bilen att Nej, det var på radion och i stationen när de hade blivit informerade om att det var någon som gjorde det. Så var det även en kille där bakom som sa att det var, måste vara en muslim. Även ifall han visste att det var en norsk. Ja. Nu måste vi införa lite talordning för att annars blir det för mycket. Så nu har jag skrivit upp. Och det kan vara så att det är fel ordning, men för att försöka ha lite ordning. Gloria först, för Gloria sa innan du sa din kompis tillbaka att du hade något att säga. Gloria, och sen antingen du eller du, Anders där, och sen du, och sen hatten har jag kallat dig för. Du har ju hatt på dig. Och sen i övrigt, du får rycka upp handen och fånga. Ja. Gloria? Ja. Min fråga är riktad mest mot Fria Tidningen och GP. Men då pratar vi innan om social representation på nyhetsredaktionerna. Och bara ibland journalistkåren överhuvudtaget och egentligen i hela andra olika yrken i hela samhället. Hur jobbar ni med de rekryteringsfrågorna? För det är väl där det ligger i rekryteringen, vilka man rekryterar. Så att man inte bara rekryterar folk som är lika en själv eller som har samma värderingar, åsikter och normer som en själv. För det är jätteviktigt eftersom media som vi har pratat om ska vara någon slags granskare i samhället. Ja, vi jobbar ju... Jag jobbar inte med rekrytering så jag kan inte veta exakt hur de jobbar. Men det jag vet är ju att vi alltid letar efter personer som... Alltså, från, som kan representera sociala grupper som är underrepresenterade. Vi, alltså, det, jag skäms över det, det är fruktansvärt. De flesta som jobbar hos oss är liksom vita. Det är ju inte alls bra och så bör det inte vara. Så därför så vill vi såklart ha in folk med annan bakgrund. Det är vi jättetydliga med när vi söker nya personer och så. Och sen känns det som att jag missförstod lite grann den här frågan. Man får självklart skicka in artiklar till oss, även om man inte har någon utbildning. Och man, vi skulle jättegärna samarbeta också med skrivargrupper eller så. Det jag menar är att jag har ingen tid just nu som det ser ut att lägga på liksom, journalistundervisning på någon, i någon stor skala. Men det är klart att man kan prata med en person om den har skickat en text och sådär. Ja, och men för vår del så är det ju, det är klart att vi så rekryterar vi inte särskilt mycket, utan det handlar ju om vikariat eller sådär, som vi har, sommarvikarier eller sådär. Och de gånger vi får sökande med annan bakgrund så är vi ju väldigt vakna för det. Vi vill ju gärna ha det. Och tar ju gärna in den typen av människor. Absolut, när chans ges. Men det är ju precis som ni säger, journalistiken har varit här, och det vet jag faktiskt inte. Det är ju, men om man tar en sån utbildning som juristutbildningen till exempel, som ju är rätt poppis i många förorter. Liksom. Det finns många unga som, det är liksom ett tydligt mål så här, jag vill bli jurist. Och där tror jag att det finns en helt annat, liksom, fler elever, det är naturligt för fler duktiga elever från förorterna, nordost eller här eller vad som helst, och ser målet framför sig, jag vill bli advokat eller jag ska bli jurist, snarare än jag ska bli journalist.
Och där har väl journalistiken varit kanske dålig på att bjuda in. Eller jag, det är på något sätt svårt att... Jag vet inte varför, men det finns ont om kandidater. Ja, så är det. Jag tror att jag gjorde jättemycket bra jobb under de åren jag hade attityd igång. Och även graffiti. Jag tror det påverkade väldigt många unga som kom i kontakt med den tidningen, den delen av tidningen. Och jag vet inte ifall det skulle kunna, alltså för alla tidningar egentligen, rikta sig mer mot unga människor. Speciellt nu, ja vi har pratat om också, att det finns andra liksom kanaler nu än bara tryckt tidning. Så det är jätteviktigt att liksom bredda sig med sina möjligheter. Publicera på annat sätt. Men jag tycker också att alltså, GP har varit med och format Göteborg, alltså göteborgare. För att de har funnits så himla länge. Så alltså, det finns ju ett socialt ansvar där. Digitalt. Ja, det är så mycket man skulle vilja säga, men det här med, ja, det spelar, vi kommer tillbaka till frågan om, det spelar inte så mycket om journalistik, om det handlar om jurister eller om det handlar ju om rekryteringen. Och för att den rekryteringen ska bli rätt så måste det ju komma in människor med en annan erfarenhet och bidra. Och risken som finns om ni inte tar tag i det nu, trots att det är neddragningar, det är ju att med den förändliga värld som är, ja, då blir det något annat och så poppar det upp i en annan form. Så frågan är ju liksom hur jag menar, även här finns förslag då att jag skulle kunna skriva. Ja, alternativet är ju det är att ringa ett studieförbund och säga så här, nu har jag hittat fyra till som vi skriva. Kan vi börja skriva och skicka in artiklar? Är ni mottagliga för de artiklarna? Utifrån det perspektivet. Och så helt enkelt bara göra det. Och hur är ni mottagliga för det? Mycket. Absolut. Och på GP så har vi ju debatt och fria ord. Ja. Så är det ju. Där, får vi, där är ju alla mer än välkomna att mejla, skriva, hur som helst. Men det handlar ju om selektiviteringen i det läget också. Mm. Nej, det finns inte att vi skulle tacka nej till en insändare som är begripligt skriven som kommer ifrån Biskopsgården, det tror jag inte. Kommentaren kring jurister. Jag kan ju konstatera det. Snabb kommentar. Det är väldigt få advokater som är kvinnor, som är partners. Däremot så är nästan varenda chefsjurist på bolag kvinnor. Därför inom advokatskår så har det varit nästan omöjligt att göra karriär på grund av patriarkala könsmaktsordningen. Vilket gjorde det att de stora advokatbyråerna hade svårt att rekrytera de duktigaste studenterna som var kvinnor. För de gick in i samhällets struktur eller på bolagen. Då vände de sig till förorten och sa det, kom till oss. Mm. Hur många partner är det som är första generations svenskar som blir partners? De är inte många. Och det finns en risk där. Och där finns det ett ansvar för advokatbyråer då att våga rekrytera och ta det steget. Men det är fortfarande ett sätt att använda sig av folk som är beredda att jobba för väldigt, väldigt, väldigt lite betalt jämförelsevis. Mm. Och många timmar. Och den diskussionen skulle vara intressant att ni lyfter. För det är ju strukturer som är intressanta. Där är strukturerna igen då som spelar en roll. Och våga belysa dem. Även om man kanske inte blir... Ett hjörne kanske inte blir sådär blir ett trevligt samtalsämne för honom när han går på middag ett antal gånger. Så. Men där risken kanske GP:s journalistiska sida är beredd att ta. Vi kan ju säga någonting där. Ta det här om man belyser rekryteringen utav... Du sa ju alldeles nyss att det är stor chans att man rekryterar på advokatbyråer. Men jag är ganska övertygad om att det är väldigt få. Eller jag är ju advokat. Jag vet att det... Jag tror att glastaket för de första generations svenskar som tar den karriärsvägen. Jag tror inte det blir fler partners på storbyråerna som är första generations svenskar. Precis på samma sätt som det är ytterst få, pinsamt få kvinnor som är partners på storbyråerna. Nej, men det är...
Jag tror ju att många medier gärna skulle rekrytera fler med annan bakgrund om de hade, om det fanns liksom kandidater på journalistprogram, det tror jag. Jag tror inte att det finns någon sån. Nej. Det alltså, jag tittar tillbaka, vi har ju så försvinnande få fasta anställningar, så det blir lite svårt att göra någon liksom statistik så där, men det är absolut en parameter. Alltså, det, dessutom i journalistik är det ju så enkelt som att det handlar ju bara om språk. Har vi plötsligt någon på redaktionen som kan prata serbiska så är det ju liksom, kan vara guld värt. Förra året hade vi en sommarvikarie som pratade arabiska som vi direkt kunde sätta in när det blev bråk runt den här Afrikas horn. Liksom. Det öppnar ju 10 dörrar till. Liksom, som vi, så där är det ju en kompetens dessutom. Men det gäller, ja, någonstans, det, vi på GP rekryterar vi ju sällan någon som inte har journalistutbildning, gått på journalistutbildning. Språket är en faktor. Men därutöver så tror jag att vi ändå skulle vilja ha, liksom, ha öppna armar. Det finns inget sånt att man skulle ha invandrarbakgrund, att det är liksom, fan, jag tror inte det. Men det kan vi absolut vara blinda för själva, jag vet inte. Ja, jag tänker att även, eller så här, att det kan vara, man upplever kanske om man jobbar inom media så här, oj vad alla har liksom samma bakgrund. Och, men att det, vi kan inte lägga över det ansvaret på de eventuella framtida journalisterna, utan det är ju vi som medieföretag och journalistutbildningarna som har ansvaret att, liksom, erbjuda sig för alla. Mm. Och det som jag märkt ibland, det var, eller som någon slags idé om just eftersom det handlar om språk, är att då måste man vara så himla bra på svenska, kan man tro. Mm. Och då var det någon som, jag hörde någonstans någon som sa det, det andra eller möjligtvis tredje generationens invandrare kanske kan bli journalister, för då kan man tillräckligt bra språk. Och det gjorde mig jätteupprörd eftersom jag är tredje generationen och bara, men herregud, det är liksom två generationer bak i min familj skulle också kunna bli journalister, vad är det här? Och så har jag tagit upp det här och bara, gud vad galet, jag hörde det här. Men då är det många journalister som jag pratar med som säger att, ja men det låter väl logiskt, kanske tredje generationen. Att det finns ändå någon sån idé om att man måste kunna svenska så himla, eller liksom att, och det behövs inte, tänker jag, det kan man jobba ihop med texter, i alla fall hos oss. Och att man kan bidra med andra språk, det behöver vi. Alltså, när jag pratar om sådana saker så jag menar inte så det ska vara så komplicerat liksom, att ha en typ liknande högskola eller universitet. Det kan vara enkla workshop, liksom. En dag eftermiddag, bjuda in lite folk och berätta. Liksom. Det ska inte vara så komplicerat. Det kräver inte så mycket. Det skulle vi kunna göra, kanske. Hatten har jag kallat det, men du har ju tagit av hatten så vi hoppar över det. Ja, alltså det var egentligen bara att vi går mot konkret och du får en kring den terroristen. Vad får jag kalla det? GP, alltså du för en terrorist eller när man är på Panamorsk. Och om man inte gjorde det, vad var det då som, liksom, vilka skäl jag använder att inte kalla en terrorist? Vilka skäl jag kan se att det var en problematik kring en terrorist? Det var ju frågan, så den först blir det gått. Alltså GP:s samlade publiceringar med Anders Behring Breivik är ju liksom ämne för en doktorsavhandling. Jag vågar faktiskt inte svara. Jag tror vi har kallat honom allt möjligt. Som jag ska liksom svara bara så här nu på. Du vet, vi har haft på kultursidan har vi haft enorma texter om vad är han, är terrorist, extremist. Alltså det har funnits hur mycket som helst. Sist vi snackade så är det ju, det stämmer ju den här liksom grundspaningen sådär att man med någon sorts fördomsraster säger ha typiskt att det var en muslim. Vi hade ju en sån artikel och det var inte särskilt bra. Många andra medier hade ju, gick ju, nästan alla gick ju i princip i den fällan. Vi hade en sån artikel som vi bara om ursäkt för. Och det är ju bara, det är ett exempel på det. Vi agerar också på fördom i det den första kvällen. Därefter har vi ju försökt att ge en mycket bättre bild, liksom, så är det. Men jag vågar faktiskt inte svara. Ja, vad kallade vi honom i GP? Ja, det är en jävla bra fråga. Men han har väl kallats allt möjligt, skulle jag svara då. Jag fortsätter den frågan med kritisk granskning, för det är viktigt att det är viktigt. Ni missar också den här tjejen som åkte spårar i Stockholm som städerska. Mm. Alltså nyheterna idag, jag var på nyheter och vi silver i Lennart. 4 minuter efter jag hörde på min telefon. Du kan ju öppna en kritisk granskning när jag ska ha så snabba nyheter.
Det tycker jag verkar vara ett dilemma för överlaget. Ja, det ena utesluter ju inte det andra. Men det är klart att snabba nyheter ställer stora krav på utgivarskap. Och det är ju sådana frågor jag jobbar med varje dag. Vad vet vi nu? Kan vi lägga ut den här bilden nu? Nu har vi fått den, vad visar den? Den här nyheten nu, har vi hela bilden nu? Vad kan vi publicera? Vad vet vi? Vad vet vi inte? Det är absolut, det är en utmaning. Men ni är säkert inte missa den här tjejen också. Det var ju till GP 10 minuter efter spårvagnen såg vi i Stockholm, tror jag, att hon hade kapat spårvagnen på den nya tiden. Det stämmer, ska jag. Det var en rolig kändelse. Ja, just det. Och där var ni också utesluten på samma sätt, men ändå har ni haft den med Breivik i bak. Hur kan du berätta om att det var helt utroligt? Ja, och vad kommer det sig då? Ja, det är ju inte så att vi hittar på att hon har kapat den här spårvagnen, utan sen är det svårt, alltså det är enklare för mig att diskutera något som har hänt i Göteborg egentligen, därför att Stockholm är inte vårt heartland. Vi använder tidningarnas telegrambyrå, vi litar oss på den nyhetsförmedlaren som hela landet litar sig på, det ligger på alla sajter. Uppgifterna skulle jag tro kommer ju från polisen först, och det är ju något vi också diskuterade när jag var här senast. Polisen är ju inte alltid 100% i källa, men det är klart att journalistiken hyser ju en viss tilltro till myndigheter. Ibland kanske den är för stor, och det här kan ju vara ett sånt exempel då. Där är det ju, polisiärt har man ju dragit förhastade slutsatser liksom. Det förekommer ju tyvärr ibland. Jag håller med. Det gäller att ha is i magen faktiskt. Ja, vi måste nästan avsluta. Jag har bara en kort sorts summering av vad vi är. Majsa har en fråga. Vi kommer in. Sen, men, och sen så gör vi så att du har ett svar också på en sorts fortsättning på det här. Mm. Du räckte upp handen. Ja, precis. Men det beror på vart vi tar vägen. Och sen, eftersom vi har hållit på ganska länge, jag skulle kan gärna sitta kvar länge, men jag tror att många är trötta. Jag vet inte om du hinner få in fler frågor, för vi har hållit på nästan två timmar. Jaha, det är kanske, ni räckte upp handen ihop, jag vet inte vem av er som... Okej, men då får du ha en fråga på, och så Majsa sen en. Och sen har du också en fråga? Ja, jag hade det. Men jag gick på toa, så jag vill ha mig själv. Ja, du gick på toa. Det var det också en fråga. Ja, där borta. Ja, vi tar så här. Är det någon som inte har en fråga? Vill ni, alltså, för min del så kan vi vara kvar ett tag, men jag vet att det är andra som måste gå hem liksom. Vissa måste dra, så vi kan inte sitta kvar här och ha, annars kan vi, ni som eventuellt, om ni till exempel vill prata, så kan ni ju prata sen efteråt liksom. Mm. Och så kör vi lite, Majsa fråga, du har en fråga. Det är de sista frågorna. Och sen avslutande ord på något sätt från er, om ni har någonting, något avslutande. Ja, det har kring det här med social representation. Jag har inte en fråga eller en förändring av det som sagt. Alltså jag tror inte det börjar med journalistutbildningen som det går liksom längre. Vilka är det som söker den här journalistutbildningen? Ja, men när man kollar typ gymnasievalen så lever man innan och bara för söker främst samhälle och natur, för där finns det ganska jobb då. Och media och liksom estetiska linjer är inte lika mycket, för det finns lite osäkra anställningar. Och journalistiken idag har ju blivit, alltså den kåren har ju väldigt osäkert som fanns innan. Inte bara då kanske som skriver tidningen, men till radio och tv och medier idag. Så jag tänker att där, för att få in också fler sociala klasser, så behövs det att journalistkåren kanske blir lite mer enad och rakryggad och liksom slår på sig för rättigheter. Så att det leder till, alltså fler jobb och även att folk borde söka. Ja, det är nog väldigt sant. Helt enkelt. Jag tänkte lite på din kommentar där med kort, snabba medier. Så här. Frågan är om det ena kan inte sluta det andra. Eller jag har hjälpt mig av ett fokus på sistone med webb-tv som tar sig en skrämmande riktning. Så här. Där blir sånt fokus och sån finansiell satsning på webb-tv där så här, Aftonbladet tv tuppar sig och så här. Ja, och hävdar att de är den bästa mediekommunikationen just nu. Så här. Och alla ska då, där det sker någon sån här kattrustning eller vad man ska säga.
Vem tar ansvaret för den grävande journalistiken? Det känns som att resurserna finns inte, säger du, men vad läggs resurserna på egentligen? Alltså, finns det inte ett ansvar hos dagstidningen och ser stora dagstidningar att någon kliver åt sidan där och inte försöker så här hamna i det här priset mot varandra i snabba färska nyheter som är lite fel? Ja, men och där, det jo, skulle jag svara då. Och det som du måste komma ihåg, tänker jag, det är ju det här. Ja, men degen måste in liksom. Det är det som alla tidningar slåss med. Och det tycker jag, det ska man inte hymla med heller. Det är vinstdrivande företag. Det måste man komma ihåg. Man har ett socialt ansvar, man har en publicistisk idé och vision att stå på. Men det är företag som måste tjäna pengar. Och det är någonting som jag, i såna här debatter så är det klart att... det är viktigt att ha som grund, tycker jag. Det ska man ha respekt för. Ägarna vill ha avkastning för sina pengar. Och då måste vi söka oss. Vi behöver stor publik. Vi behöver locka annonsörer. Det är det som är liksom någonstans affären. Sen tror jag att granskande journalistik är bra för affärerna. Uppdrag granskning, som vi satsar mest i landet på det, de har fantastiska tittarsiffror. När vi publicerar stora reportage som vi har lagt ner månaders jobb på, så får vi väldigt mycket uppskattning från våra läsare. Jag tror att det betyder mycket för GP och för viljan att ha GP och sådär. Så att absolut, granskande journalistik, det liksom står överst på vår handlingsplan vad vi ska göra från år till år. Men där står också att vi ska leverera, att vi ska bli snabba på nätet, att vi ska ha mycket webb-tv. Så är det. Sen kan jag ju tycka, när jag tittar på, jag brukar alltid svara det då, så, men vad ska tidningarna ta bort då liksom, ni blir färre och sådär. Men då, jag brukar säga, min vision av GP, hur vi jobbar, det är att vi försöker vässa tidningen i båda ändar. Det är snabbare och bättre på det som är liksom snabbt och bra, som kan vara underhållning ibland. Som kan vara information, som kan vara snabba nyheter, spårvagn och krockar. Och i andra ändan ska vi bli bättre på att granska. Jag har ett team nere nu i Italien liksom. Det kostar mycket pengar som helst. Du kan ju tänka dig taxametern bakom mig här nu på det teamet liksom. Traktamente i Italien. Tjoff, bara för att ta reda på vad fan hände när vi köpte dem där för våra skattepengar. Det är liksom... Men här emellan finns det ganska mycket mög som tidningar traditionellt sett har haft ganska mycket av. Som jag tror att vi kan göra mindre av. Alltså återrapportering av, som är varken granskning eller liksom snabb nyhetsförmedling, utan som är någon sorts omtugg av redan kända fakta eller återpublicering av. Vi har haft en report på en presskonferens där man egentligen bara kan ta liksom det som TT skriver. Alltså, det finns mycket där vi kan rationalisera, jag vet så, egentligen, för att kunna åstadkomma båda de här sakerna. Vad säger ni från fria tidningar och etc. om, har ni grävande journalistik på något sätt? Ja, delvis. Alltså, i Göteborg så är jag som sagt bara en och en halv person. Sen kan vi ju gräva lite grann det vi har möjlighet till. Vi måste ju ändå producera en tidning varje vecka. Men vi har ju fler människor i Stockholm och en tjänst som ska kunna göra grävningar. Och då kan det vara både sånt som liksom gäller hela landet, men även att han gör lokalt material, hjälper oss med sånt som tar längre tid. Och de är ju inte jättemånga där heller, så att det är ändå en ganska bra satsning, skulle jag säga. Och sen det här med snabba nyheter, det slipper ju vi eftersom vi bara kommer en gång i veckan och inte har en webb på det sättet som liksom bara sprutar ur sig grejer. Och det är ju skönt på många sätt, för att det blir liksom inte den konflikten, eller om man nu kan kalla det konflikt, men vi behöver inte lägga några resurser på just det här jättesnabba. Jag blir ju lite avundsjuk när jag hör om att man kan så här skicka folk till Italien eller att man är över 100 anställda och så. Vi är ju 5 personer med deltidstjänster som har hittat på ett eget koncept nu då. Det är helt nytt, så jag avslöjar det nu. Det heter Agurf och det betyder att gräva utan resurser på fria vis. Och det innebär att man gör lite i taget och så lite till och så lite till, och till slut så har man kanske ett gräv. Men jag vet inte, det beror på vad man gräver. Jag menar, vi granskar ju saker och tar fram mer nyheter och så hela tiden. Det är ju det som är vårt jobb. Vi gör snabba nyheter också, inte lite grann till webben, men jag skulle hellre vänta och veta att det är någonting är korrekt än att vara först liksom. Jag
vänta, jag tror att vi egentligen var det väldigt bra slutord, men ni får möjlighet att... Ja, men det var en vettig grej och jag tror att vi kommer tillbaka till den social representation igen och igen faktiskt. Också när det gäller snabba, speciellt när det gäller att ha korrekta snabba nyheter. För att om ni hade haft någon muslim på GP till exempel som satt, om jag menar om Ahmed hade varit med och skulle sätta rubriken på den första Breivik-grejen, då hade ni inte skrivit terror, muslimsterrorist, så tror jag. Kanske. Och jag menar, det är inte något som GB gjorde ju alla, det var alla medier gjorde den grejen liksom och så. Så att, jag tror att också ännu, jag tror att det blir ännu viktigare ju snabbare det går liksom. Att man har en bred representation. Men om ni har några slutord från våra, kan börja omvänd ordning då, från hur vi började. Och då var det den... Det var helt jävla grymt, ni är fantastiska och... Ja, det är liksom frågor, tankar. Jag tar med mig massor hem. Superintressant. Aldrig varit liksom så engagerad publik. Ni är mycket mer på hugget än vad de är på Journalisthögskolan där jag föreläser. Så att liksom, ja, jävligt roligt. Jag kommer gärna tillbaks. Jag kan köta hål. Ja, det har ni redan märkt. Men det var väldigt spännande och intressant. Nu, och förlåt att jag, det är för att jag ska ta hand om kidsen också. Läsa lite för dem. För de sådana. Jag hoppas jag får komma tillbaka. Fria tidningen. Ja, jag håller med. Det har varit jätteroligt att få vara här och få alla frågor och så himla jätteviktiga kommentarer och frågor. Det känns som det bästa har sagt om publiken idag. Ja, jag fortsätter gärna att prata med flera av er nu efteråt eller liksom fortsättningsvis, för vi kan bli mycket bättre och det kan ni hjälpa till med. Och etcetera. Ja, Egil och Anders har ju sagt det nästan, men ja, men just det här att ni bjuder in till den här debatten, det är ju liksom ett väldigt bra exempel på hur man ska göra och hur fler borde göra och hur viktigt det är att vi som representerar media på sätt kommer ut och får prata med er. Det är ju liksom det viktigaste av allt nästan, att, ja, att inte bara sitta inne på sin redaktion. Så det är ju grymt. Hör gärna av er med tankar och funderingar och allt möjligt som ni tycker vi ska skriva om och ja, kommunicera. Yes. En sista grej bara. Vi har ju harakat nu varannan vecka. Nästa harakat kommer vara den 17 mars. Och då kommer folk från organisationen Megafonen i Stockholm, som är vår motsvarighet där borta. Så kommer folk ifrån en kampanj som har satt igång i Alby, där man säljer ut lägenheter. Och det är också liknande typ av organisation, unga från förorten som driver någon form av kamp för samhällsförändring. Sen så kommer vi också ha till detta Masoud Kamali, en forskare. Skulle någon mer komma? Lisa King. Lisa King, och vem hon? Forskare kring förortsorganisering. Exakt. Ja, och temat kommer då vara förortsorganisering. Så alla som är här, ni är välkomna hit igen 5:00. Vi har mat, lalala. Hoppas att vi kan det till nästa gång mera. GP, ni kan skicka en journalist då. Det vore ju fett. Ja, det skulle vara nice. Eller om alla tidningarna kunde skriva typ om programmet. Det finns på vår hemsida också, om ni glömmer bort det. Där står alla datumen. Det kommer vara massa intressanta teman. Vad heter hemsidan? Pantrarna.wordpress.com. Yes. Tack för idag. Tack så mycket.